Om någonting jag har märkt att personer i min omgivning som jag vet har varit med om liknande händelser bakom stängda dörrar har oftast mera empati. Och vad jag har lärt också mig mycket mer lyhörda. Ifall de ser att jag kanske mår lite extra dåligt en dag eller att jag kanske inte pratar lika mycket som jag gör, då kommer de och frågar mig när jag ser att det är någonting. Vad är det? De vågar fråga mig. Att bevittna våld är potentiellt sett skadligt för dig som barn. Symptom på att bevittna våld och att leva med våld i hemmet kan vara allt ifrån att få ont i huvudet, magen eller hjärtat, att känna sig nedstämd och ledsen, att bli utåtagerande, både att liksom överväldigas av starka och kraftiga känslor eller att känna sig väldigt tom. Att få svårare att koncentrera sig i skolan, att saker som tidigare varit roliga inte alls känns lika kul att aktivera sig längre. Och att bevittna våld i hemmet kan faktiskt medföra problem även upp i vuxenlivet. Det kan exempelvis då bli svårare att utbilda sig, det blir svårare att skaffa ett jobb eller att studera vidare, det blir svårare att behålla en inkomst och således en bostad. Att bevittna våld har också en stark korrelation med att senare i livet själv utsätta någon annan för våld eller att söka sig till relationer där du blir utsatt för våld. En behöver hjälp, en kan inte ta och bearbeta de här erfarenheterna på egen hand. Vad kan en säga till barn och unga som känner att det är lönlöst att söka hjälp? Ja, jag skulle vilja säga att jag kan förstå det, tror jag. För att det är tyvärr vanligt att barn och unga som har det svårt söker hjälp eller försöker signalera att de inte har det bra, inte blir trodda eller inte får hjälp. Så det ska man veta att man tyvärr inte är ensam om. Och så skulle jag vilja säga, ge inte upp. För det finns alltid hjälp, men ibland är den tyvärr långt borta, ibland tar det tid. Men det går att få hjälp. Och man behöver tyvärr vara lite envis ibland med att fortsätta söka hjälp. Jag tror att det viktigaste rådet jag skulle vilja ge till någon som har det svårt är att berätta för någon. En kompis, en partner eller någon vuxen som man tror att man kan lita på. För det är liksom det viktigaste steget, att börja dela med sig kring hur man har det. Sen kan det behövas stöd och insatser från professionella. Men det första steget är att börja tala om att jag har det inte bra, jag mår inte bra. Hur har det varit att gå i terapi? För mig har det varit väldigt, väldigt bra. Just för att jag har haft en så otroligt bra psykolog. Hon har verkligen visat mig att det finns olika sätt att bearbeta. Och det finns olika sätt att hantera sina tankar och mönster. Jag brukar alltid till exempel tipsa mina vänner om att om du har något problem, snälla försök att hitta en psykologkontakt. Jag förstår om du har erfarenhet av att en psykolog inte lyssnar på dig. Det enda den säger är, jag fattar. Det enda den säger är, ja men jag förstår. Och du vet innerst inne att den förstår inte. Men om man hamnar hos en bra och vågar chansa, okej, men jag testar en ny psykolog. För till sist så kan det komma en som du bara klickar med. Och det är så fascinerande att se hur små saker verkligen kan visa fram hur någon mår. Och de som säger, nej men barn, de ljuger ju bara. Nej, barn är det ärligaste vi har. Ett barn kan inte ljuga. Och du kan verkligen se i ens ögon hur det är. En undvikande blick, någonting är fel till exempel. Osäkerhet, allt sånt där. Och för mig har det verkligen varit att jag har fått min röst hörd framförallt. Hon har verkligen sett mig, hon har verkligen förstått mig. Och hon har hjälpt mig hantera mina tankar. Vilka tips kan du ge till någon som vill våga börja berätta om sina erfarenheter och om att må dåligt? Ja, men jag skulle säga att pröva. Att pröva, hitta ord. Att berätta om det som är skrämmande, skadligt, svårt för dig. Får du inte ett bra bemötande första gången, så pröva igen med någon annan. Pröva med en kompis eller en partner eller någon vuxen som du tror att du kan lita på. Kanske någon som jobbar med barn och unga eller någon annan som du tycker verkar stabil och pålitlig. Det är nog det absolut viktigaste, att pröva berätta. Och om du inte blir trodd eller om den du försöker berätta för inte riktigt begriper först, så kom igen och ge dig inte. Prova berätta igen. Visa att det är allvar det du försöker berätta.
Och det sjuka är ju att man ser ju, alltså jag skulle inte kunna gissa att du har varit med om liknande. För att både du och jag är väldigt positiva som personer. Jag är ganska pratglad och du är också ganska pratglad. Och det tror jag bidrar, alltså jag tror att det har med att göra mycket att vad vi har varit med om. Att vi uppskattar verkligen de små ljusglimtarna i livet och kan verkligen se det för vad det är. Och det tror jag är ett stort privilegium faktiskt. I slutändan. Det är hemskt att man ska behöva vara med om våld och behöva se våld. Men erfarenheterna man får efter det på ett sätt. Man måste välja att antingen vara ledsen. Och alltså ledsen får man absolut vara. Det är inget konstigt. Sorg är det vanligaste och det är ett sätt att bearbeta. Men så stark som man blir efter man har vågat gå igenom det man har gått igenom och kämpa trots att man känner nej men jag orkar verkligen inte mer. Alltså den styrkan som jag har fått. Jag kan inte beskriva den.